Rodas Johan höjer efter hela 7-0 på hemmaplan mot Ulvåker i herrarnas division 4 norra. Storseger, känslan? Jättebra. Skönt att ta tillbaka där efter 4-0 plus som sist. Gjort lite ändringar också i laget med bytt uppställning och så. Till en fyrbasslinje. Det är mycket stabilare. Hur är annars känslan då? Ni får en drömstart den här matchen. Ja, vi är ju 1-2-0 ganska tidigt. Och får ner dem i skorna ganska rejält. Sen så vinner det på. Ja, det är hela 5-0 i halvlek. Och halvleken avslutas med en riktig drömfrispark. Ja. Känslan där? Ja, det var skönt att den satt. Det är ju två liknande lägen innan. De fick jag släppa ifrån mig. Men den här tog jag själv när den satt i krysset. Otagbart? Ja. Han håller på att 5-0 då. Vad säger man i halvlek? Nej, bara köra på liksom, inte släppna av, inte ge dem någonting. Första kvarten är viktig. Ja, det sjunker ner lite där i första kvarten i andra halvlek innan ni får två mål igen där. Hur känns det? Spelar man bara av andra halvlek? Jo, det känns väl så. Men sen samtidigt, vi har ju släppt in lite mycket mål, så det är väl bra att jämna till målskillnaden lite. Men sen är det lätt att släppna av, helt klart. Du själv har varit borta ett par matcher där i inledningen, är det efter skadan i premiären? Ja. Sen var jag ju med mot Vara också, men det skulle väl inte varit egentligen. Det är lätt att vara efterklok, men då drar jag upp den ännu värre. 7 poäng då efter 5 spelade matcher. Är du nöjd med den starten? Jo, men det får väl vara som nykomlingar. Tycker vi skulle ha 2 poäng till hemma mot Trollhättan här. Det var slarvigt, tyckte jag. Men sen annars är jag nöjd. Nu ligger vi ändå och vänder häng på toppen här så. Ja, vad ska man ha för några förväntningar tycker du på Råda så här när du har sett 5 matcher? Jo, man kan visa vad på Rövland tycker jag. Det kan jag säga. Då ska vi lycka till och gratulera till 3 poäng. Tack så mycket.